Hej allihopa. Trevligt att det har kommit så många hit idag. När jag läste den där annonsen så att det var sån här stå upp komik tävling. Så jag tänkte att det var liksom, det är ju jättebra att dit kan jag gå och stå på en stor scen och sen massor med människor och sådär. Och här är nog faktiskt massor med människor. Jag är lite sådär blyg av mig och sådär. Det är välkommen på tv och sådär, det kan vara jättebra. Det är massor med folk som ser det, man kan säga vad man vill. Jag var lite hemma där med tog på video och så. Så att nu glömde jag vad det var för skämt som jag skulle börja med. Det var någonting jag Men det är nog kanske inte så viktigt med. Nej, det är jättebra att det kommer på tv det här, för det är ju det här massor med människor som ser på det då. Och det kommer liksom in i allas hem sådär. De som har tvn på i alla fall. Men jag skulle säga att alla ni som ser på tv nu, det här, att ni ska inte se så mycket på tv. Man kan börja höra alla möjliga skratt och sånt liksom. De skrattar inte på riktigt, de där på tv, de som skrattar det bara på lek. Eller det är några sådana maskiner som de gör skratt med. Egentligen så är det inte roligt att det där. Det är de riktiga skratt, det är maskinerna som skrattar. Jag tycker liksom att ni som är där bak så ni ska nu inte fara någonstans, fast det liksom just det, du där också, du som tycker att du vart är du på väg. Nu kommer du tillbaks hit, hör du. Kom tillbaks, sa jag. Gå inte någonstans, hör du. Ni ska komma hit allihopa nu. Kom lite. Varför sitter ni så långt från den där scenen? Kom närmare scenen, säger jag. Kom närmare scenen. Ni ska inte behöva vara så formellt och så. Kom närmare bara. Kom närmare! Närmare! Så där. Ni kan komma hit ända fram, liksom. Alldeles ända fram. Alldeles hit, riktigt nära. Får man röra vid er lite grann. Så här. Röra lite. Det är väl inget fel med det, att röra lite vid varandra, att röra bara lite röra vid varandra. Det är väl inget konstigt med det om man lite röra vid varandra. Komma närmare hit. Ni kan röra vid varandra också. Sådär. Sen. Men det här. Det var något jag skulle säga. Det var. Folk ska vara roligt hela tiden. Bara roligt hela tiden. Bara en massa skämt. En massa roligt hela tiden.
bara massa roligt. Livet, det livet är inte alltid roligt. Det är inte roligt och det är inte roligt. Det är inte alltid roligt. Måste roligt hela tiden. Varför ska bara ha roligt? Roligt och roligt! Massa skämt bara. Allt vad folk vill ha. Massa skämt. Jag hoppas att det kommer på TV. I alla fall. Det kommer på TV. Får de alla se.